Sen tittar vi på nästa och det är Absolicon, om den uttalas så. Ni får gärna mejla och rätta mig. Förra gången jag tittade på den här så satte jag en 3. Det innebär att jag var neutral till den. Och dessförinnan så hade jag varit lite negativ. Men orsaken till att jag hade svängt över och blivit lite mer neutral här, det var att vi såg en liten, eventuell, sa jag då, tendens till kanske en rund botten. Och får vi nu en liten rekyl och det sen bryter ut upp från den här nivån då, så kommer jag att se det som positivt. Nu har det istället skvalpat omkring i en range som ser ut ungefär så här. Och så länge den fångar aktien, jag var ju som sagt neutral förra gången och jag är fortfarande neutral till den här, så länge inte kursen etablerar sig ovanför primärtrenden och framförallt ovanför den här motståndsnivån som vi har här borta strax ovanför 170-172 någonstans. Då kan det absolut bli intressant. Men just nu så är jag neutral och kommer vara så. Det kommer siffror i den här kommer också den 28 augusti.